Welcome to my channel på YouTube. Om ni kommer ihåg från min förra video så byggde jag en Lego-traktor. Fast nu har jag byggt några uppgraderingar till den som är ganska så bra. Vi har en ny motorhuv och nu kommer Nova för att undersöka vad vi har byggt. Jag tror inte riktigt att hon bryr sig om vad vi har byggt. Oj. Fast hon blockerade ganska mycket här. Jag ska under julgranen eller något. Nu gick hon iväg så att man ser. Jag ställde in den här snabbans här. Och sen den här svängningsgrejen funkar inte, det är bara dekoration. Och också en dekorationsfläkt här under. Och det är jättelite plats för den här att styra. Fast den styr från helt och sen samma bak. I alla fall nu, här, finns det en liten ratt. Om jag drar den ratten så börjar den här sänkas ner i marken. Och det här ska vara en plog. Som många traktorer har här bak. Så där kan man justera den. Man kan se där. Den åker upp och ner. Den här tog faktiskt en ganska lång stund att bygga alla uppgraderingar. Fast nu är den jätteuppgraderad. Motorhuven öppnas inte så mycket för här fram är det en grej som blockerar den. Så nu kommer ni att se svängningsmotorn. Och det är väldigt ganska svårt att få på den. Och den här snubben bara ramlar av hela tiden. Att jag också gjorde en förstärkning här bak. Så nu, förr brukar det här däcket, eller den här kugghjulet brukar åka ut och stoppa drivningen så jag behövde fixa den varenda gång. Nu har jag gjort så jag hoppas att det där inte gav. Jag tror inte att det kommer gå av, för den här sitter fast i ramen till den här som sitter fast i den där. Och sen också, jag gör ju ramen starkare för annars skulle den böjas kanske av de här stora däcken och motorn. Och sen på motorn här har jag satt på lite extra stöd så inte motorn typ åker upp och ner hela tiden. För den brukar göra det. Och sen har jag också de här skydden på framdäcken. Och det är samma svängning och samma däck. Fast jag har beställt 2 mer sådana här däck. Och här sticker de faktiskt ut så jag tror vi kan ha trippeldäck på den här. Undrar vad Zombie Pigman säger om det. Som du kan se, om det här skulle vara en riktig traktor skulle den vara gigantisk. Zombie Pigman är jätteliten. Jag använder som säten, han som skydd för framdäcken. Och nu, det här är bara en vanlig storlek Lego-gubbe. Där däcket är jättestort, fast där däcket är ännu större. Fast inga nya uppgraderingar med motorgrejen. Det är bara lite förstärkning och saker. Alltså jag har väl inte testat den så här. Fast jag kan inte göra det medan jag filmar. För då kanske det är lite svårt. Och jag försöker göra någonting. Men jag ska väl se. Jag ska sätta igång den. Då lyser en grön lampa. Och nej, nu håller en kabel på och en däcka. Det är också ett problem. Svängningen funkar. Oh, där ramlar zombie-pigman upp. Okej, nu ska vi visa vad som kan hända om man inte är försiktig, om man är inte försiktig. Man kan bli mördad av en jätterantisk plåg.
Fast den här plogen är nog bara dekoration just nu. För jag har ingen jord att testa den här i. Och även om jag skulle ha det skulle jag inte göra. Fast min nya iPads-kamera är väldigt konstig. Så ni kanske ser. Den är väldigt inzoomad. Typ, den skulle vara så här normalt. Fast den är typ så här nu. Så... Så jag sätter kvaliteten värre. Om man tittar på mattan här så kan man se det är typ jättekonstigt. Och sen på Nova kan man se. Om det sträckte på sig där. Fast om ni vill att jag ska göra några mer mods. Om inte kommentarer så för att det blir blockerad av YouTube. På något sätt, jag vet inte ens hur de gör det. Så kan ni kommentera det. Och så om den här videon inte kommer till YouTube Kids. För då kommer ni ju såklart stängas av. Kommentarsfältet. Fast jag kanske bygger typ skördetröskare eller något. Fast jag har inte så mycket delar just nu. Fast jag grävde upp typ en hel hög. Men det var typ en del av dem. Det var typ små. Alltså man tittar på den här sidan. Det här har... Här, den här liten typ kurvan där, så det är enklare att sätta igång och stänga av. Och sen... Allting är exakt samma annars. Det här är samma kugghjul och saker. Fast jag hoppas att den här legodäcken kommer snart. För då kommer vi ha trippeldäck. Fast min pappa sa att de kommer att komma på måndag eller på tisdag nästa vecka. Som är, jag vet inte hur många dagar, det är typ helgen. Sen, fast då har vi redan lov så då måste vi inte vara i skolan. För vi fick faktiskt 2 dagar extra ledigt som är jättebra. Och det är alla mods jag gjorde på den här. Om ni gillar videon, likea den och prenumerera, ringer den klockan. Så ni inte missar några av mina andra videos. Och sen, ja, det är allt. Hejdå.